Sitter vi här efter en liten hjärtattack. Så kan man säga. 1-0 mot Kristianstad FF. Mm. Du gjorde målet. Mm. Berätta lite om det. Ja, kommer inte ihåg vem det var som hade det på högerkanten. Men det blev vet du det? Marcus Sandberg. Marcus Sandberg, såklart. Han spelade det. Slog in den och så gör ju Oscar Wallén en ganska så fin liten bara nät passning bakåt. Och sen får jag ett väldigt bra läge och jag kommer med fart perfekt emot den. Och det är inget jätteavslut men tillräckligt för övrigt. Mm. Det var då din killer-instinkt. Ja, go for the kill säger du till bro. Det är som man säger. Mm, det säger man. Det är inte stockholmska utan engelska man pratar om på en plötsligt. Ganska mycket faktiskt. Ja. Om vi spårar tillbaka band lite, går tillbaka till första halvveckan, det var inte mest välspelad match. Nej, började mycket fram och tillbaka. De spelade ganska så direkt, ville hitta in bakom vår backlinje och vi ville ju spela ganska direkt. Problemet var att vi tappade en del boll som gjorde att de fick bollen och sen så kom de i attacker och så ja, började det fram och tillbaka och idag passade inte dem på speciellt bra. Vi fick inte riktigt lugn och ro med bollen och det var väl, ja, det gjorde ju att matchen blev som den blev, åtminstone i första halvlek. Mm. Vi åkte på en skada väldigt tidigt också, Johan Pettersson gick ut med en förmodad hjärnskakning. Otäck skada. Otäck väldigt, speciellt eftersom han trodde att han var okej, men så gick han in och nickade en boll och blev liggandes. Mm. Hur kändes det? Man tänker inte mycket på sina medspelare under matchen tyvärr. Jag hoppas det blir att Johan mår bra, men det gjorde ju, vi hade ju många, vi hade Jakob och Jonta avstängda och Sebbe skadade inför den här matchen och Johan och Filip var ju typ de två inne i utfältet vi hade kvar i truppen. Så sportsligt blev det också tungt för oss och så fick lilla jag ta det klivet ner, vilket ovan position för mig. Ja, det ska sägas att du kom ut löst som en renodlad anfallare. Kom ut på en yttermittfältsposition och nu spelar du helt plötsligt innermittfält också. Jag vet inte om Emil, kan det vara Emil som frågade i veckan, kan inte du spela in det? Och jag sa, nej, det kan jag inte. Och helt plötsligt är det 75-80 minuter. Ja, precis. Hur kändes det? Jag kände mig ganska vilsen, defensivt framförallt. Filip fick skrika mycket på mig och Filip gjorde ett hästjobb defensivt, alltså verkligen kändes himla bra av honom där. Sen tycker jag orkesmässigt så kändes det ändå över förväntan. Jag var beredd på att ta slut innan halvtid men hittade väl någon slags vart jag skulle springa och lite så. Och offensivt så var delaktig mycket, jag hade väl tre solklara chanser till. Mm. Så där hittade jag väl rätt, men som sagt, defensivt hade vi tur att vi hade Filip som stöttade upp efter mig. Kanske här vi hittar hemma, någon slags offensiv mittfältsroll. Trekvartista, kanske. Trekvartista, en Totti. Ja, vad fint det. Får ju säga så att det var tur nästan att det var en spelare som Filip som fick som fick jobba med på mittfält, som har en sån arbetskraft. Absolut, han är ju som en tvåvägsspelare och springer ju tills han slutar eller springa. Mm. Så är det sett ut, så det är absolut. Jobbigt när han lägger sig i sängen och benen fortfarande rör sig. Ja, det är skit. Ja, han har blivit ofta nu. Jag förstår. Tack så mycket Johan, och så får vi nämna att Johan Pettersson senast vi hörde så var han på sjukhuset och förmodas inte vara någon större fara än hjärnskakning. Skönt. Vilket är inte så kul så förstås. Nej, men absolut. Otroligt. Ja. Tack så mycket Johan.